Tusentals år av odling, svedning, bete, utdikning och under de senaste 100 åren skogsbruk har satt spår och skapat sår i den svenska skogen. En del växter och djur trivs i det brukade landskapet. Andra får det tuffare när det är brist på död ved, grova träd och orörda gammelskogar. På sikt kommer en del av naturskogens strukturer tillbaka när vi lämnar naturhänsyn och gör frivilliga avsättningar. Men det räcker inte. Alla skogens arter har inte tid att vänta på att träd ska dö och bli passande miljöer. Det är här vi kan hjälpa naturen. Att åldras i förtid, att bli mer lövrik och att skapa livsrum för fler arter. Den här filmen handlar om resultaten av ekologisk restaurering, eller i vardagligt tal, naturvårdande skötsel. På Skogssällskapets fastighet Bredvik i mellersta Uppland demonstrerar Skogforsk olika metoder för naturvårdande skötsel. Här har vi då den här frivilliga avsättningen där vi vill demonstrera naturvårdande skötsel. Och den är inte så himla stor, det är ett mindre område här på knappt 2 hektar. Och det vi har gjort här, alltså då, vi har huggt i hälften av den ungefär, eller en bit här till vänster ser ni. Och det som utmärker är ju att vi har grova tallar. De ser man också även in i den täta skogen här, men vi har tagit bort alla granarna. Och det är ju sån här naturvårdens skötselåtgärd som är till för att gynna de värdena som man ser här. Trots att det bara gått 4 år sedan avverkningen gjordes började synas resultat. Den omedelbara effekten man kan se det är ju att de lövträden gynnas av det här och blir mera vitala och växer. De var ju nedtryckta, ganska svaga, lite. Man såg att de hade det kämpigt. Så de får ju ett uppsving ganska omedelbart. Och man kan också förvänta sig få upp ett nytt lövuppslag med nya björkar och buskar. Men sen brukar man också se att vegetationen blir mer variationsrik än inne i den slutna skogen. Ja, det här är vid gullpudra. Den är ganska vanlig här i Roslagsområdet. Ja. I Bredvik gissar vi om framtiden. Kanske finns det facit på om den naturvårdande huggningen fungerar på längre sikt. För att ta reda på det ska vi nu ut på en resa till ett antal försök där forskare har studerat vad som händer på 10 och 20 års sikt. Idag finns en mängd resultat. För över 10 år sedan anlades en försöksserie i 18 skogar i Västerbotten och Ångermanland. I en tredjedel gjordes en bränning, i en tredjedel en luckhuggning och en tredjedel lämnades som kontroll. Joakim Hjeltén på Sveriges lantbruksuniversitet var en av initiativtagarna. Just den här försöksserien har vi försökt återskapa 2 typer av naturlig störning. Dels storskaliga störningar som till exempel brand eller stormskador, i det här fallet brand. Men även småskalig störning som ger upphov till lite luckor och lite ljusinsläpp i bestånd och även skapar en del död ved och andra substrat. Och hur ser det då ut i skogarna? Vi följer med Therese Lövrot till skogarna i Västerbottens kustland. Vi börjar med luckhuggning. Men nu är vi framme i den här frivilliga avsättningen som där vi då har gjort luckor och skapat död ved för att öka naturvärdena. Så att det första vi kom till här är en sån här lucka. Man kan se att det ligger massa död ved. Och det står lite högstubbar här runt omkring också. Vi har försökt vara lite kreativa här så vi har skapat död ved genom dels att bara kapa av dem och lägga ner dem. Sen har vi gjort de här som är kapade lite högre så att det blev en högstubbe. Och så har man lagt ner toppen. Vi har också knuffat omkull träd med skördaraggregatet för att imitera någon typ av stormfällning. Och sen har vi också ringbarkat träd. Också genom att köra det här skördaraggregatet upp och ner på träden. Men här har vi en sån gran som är ringbarkad med skördaraggregatet. Och det här gjorde vi då för att den skulle dö långsamt. Så man skulle skapa död ved lite mer successivt än att bara dräpa allting på en och samma gång.
Det är paradoxalt nog döden som ger liv. I försöksserien har forskarna hittat rödlistade skalbaggar som har dykt upp först när veden har blivit nedbruten. En hel del av de här den döda ved som vi har skapat och även andra strukturer som vi har skapat, det kommer med tiden att attrahera en del arter som kommer lite senare i successionen. Till exempel vet vi att många rödlistade insektsarter, de kommer ganska sent när veden börjar bli nedbruten av svampar och annat. Det här syns också i forskarnas resultat. Luckhuggning och bränning attraherar fler rödlistade skalbaggar och stinkflyn. Går det att återskapa naturskog av vilken skog som helst? De bestånd som forskarna har undersökt var från början ganska normala produktionsbestånd med barrträd och några enstaka lövträd. Men de har ett gemensamt. Den här skogen som är inte har varit kalavverkad tidigare, även fast den kan se ganska trivial ut, kanske inte har så uppenbart jättehöga naturvärden, så finns det ändå att de här rödlistade arterna dyker upp där. Och då har man en stor potential att liksom hjälpa dem på traven. En större förändring för skogen är när det brinner. Då blir det andra arter som lockas. I naturskogen brann ungefär 1% varje år. Idag är det tiondelar av promille i vårt land. Här är ett bestånd som vi har bränt hela beståndet. Och här ser man ju tydligt att det har... att branden har kommit från det här hållet, att flammorna på den här sidan har gått upp på stammarna. En bränning lockar mängder av insekter och fåglar. I början kommer de brandgynnade snabba arterna. Men efter bara 8 år dök andra arter upp. Den rödlistade tallkapuchongbaggen och björkstumpbaggen är två exempel. Bränningen gynnar också fåglar, inte minst hackspettar. Och sen har vi en sån art som... ja, som också är knuten till gammelskog, trätå i hackspett. Mm. Den... har ni sett den? Ja, den har vi sett flockvis. Jaha. Det är sällan man ser så många på en gång som just efter en bränning. De kommer ganska direkt. Så de kom direkt de första 1-2 åren efter brand, då är de här. Så hur ska vi sammanfatta de här första 10 åren efter restaurering? Hur skulle vi inte kunna ha det? Det vi gjorde i det här experimentet är att vi försöker visa att även sådana här triviala skogar som inte innehåller så höga naturvärden från början, där kan man förbättra miljön ganska dramatiskt via sådana här åtgärder. Man behöver liksom inte välja skogar som har höga naturvärden till att börja med, utan just genom att restaurera kan man skapa de här naturvärdena i ganska, ganska triviala skogar helt enkelt. Vi vänder åter söderut, nu till södra Värmland. Det här var en gång ett kärnområde för den sällsynta vitryggiga hackspetten. För över 100 år sedan var hackspetten vanlig i nästan hela Sverige, men från 1970-talet gick det utför. Sedan några decennier har man arbetat för att återställa vitryggens skogar. Det handlar om att skapa områden med döda och levande lövträd. Och det behövs stora områden för den kräsne hackspetten. Forskaren Albin Larsson Ekström följer upp vad som händer i de restaurerade skogarna. Våra många har studerats i över 20 år. Han har sett varför restaureringar behövs. Dels liksom, vi är ju väldigt effektiva på att hindra till exempel bränder. Vi har dikat ur väldigt många våtmarker. Och vi har skött skogarna på ett sätt som gynnar barr istället för löv då. Och allt det här tillsammans har ju lett till att just vitryggens naturliga habitat har försvunnit på sig. I den här skogen utanför Deje höggs granen bort, utom i ett område som användes som kontroll. Ja, men här har vi då utgångsläget kan man säga för de här restaureringarna. Och det är skogar då som har väldigt högt inslag av gran, men som även har mycket löv där det finns potential för att restaurera för vitrygga hackspett. Så det man har gjort är att man har i de här områdena huggit bort all gran för att släppa in ljus. Och man har även skapat en del död ved av stående lövträd. Och om vi tittar här borta så ser man resultatet då. Så här har man huggit bort gran så att det har blivit mycket ljusare.
Och de här lövträden har ju då blivit liksom friställda, kan man säga. Och sen har man även skapat dödved av björk och al och så vidare. Här har vi då en hög stubb av björk och så ser vi spår av björksplintborre, som är en väldigt viktig art, dels för vitryggig hackspett som föda. Men den är även viktig för andra arter, för den skapar en viss typ av dödved. Den gör ofta att just björkved tappar barken väldigt tidigt och blir rätt så hård. Den vitryggiga hackspetten är en så kallad paraplyart. Räddar vi hackspetten räddar vi också 200 andra hotade växt- och djurarter som är beroende av samma skogsmiljöer. Och det ser man också i skalbaggsamhällena, att det är fler arter som är kopplade till just öppna miljöer och till lövträd just. Så man har skiftat artsamhället till mer lövskogsarter, kan man säga. Några av vitryggens favoritarter är inte direkt hotade, men gynnas definitivt av död lövved. Björkvedbock, gulröd blombock och noshornsbagge är stora skalbaggar med feta larver som fungerar som matreserv under den kritiska vinterperioden. En annan viktig art är större aspvedbock som lever inne i ganska klena aspar. Här har vi då gnagspår av större aspvedbock, av larven. Och det här är en art som är väldigt, anses vara väldigt viktig för vitryggig hackspett. Just för att den lever i lövträd och den är väldigt fet. Det är en väldigt fet larv. Den vitryggiga hackspetten är fortfarande sällsynt trots restaureringarna och försök till utplantering. De senaste åren så har det ju varit en viss ökning av vitryggig hackspett. Men vi får ju se om det håller i sig eller om det bara är en tillfällig ökning. För att det händer lite då och då att de flyger in från Ryssland och Finland och längs med kusten i Sverige. Men sen om den stannar är ju lite mer oklart. Som vi sett i Värmland gynnar restaureringen av lövskog inte bara hackspettar utan många andra arter. I södra Sverige finns stora arealer med blandskogar med stora ekar och höga naturvärden. Skogar som en gång i tiden kan ha varit betesmark men nu har växt igen. Ska dessa skogar lämnas för fri utveckling eller kan de vinna på naturvårdande gallringar? Det undersöker Frank Götmark vid Göteborgs universitet. I 25 ekdominerade blandskogar följer de vad som händer med träd och arter efter naturvårdsgallringar som utfördes 20 år tidigare. Resultaten är ibland överraskande. De här markerna är ganska steniga som ni ser. Så det var ju ofta det historiska var ju att det var betesmarker här. Men sen så har de då växt igen. Och vi har ett toppskikt av stora träd där det finns en hel del riktigt gamla ekar. Det övergripande resultatet är ju att vi får en positiv respons där om man talar i termer av 2 till 10 år ungefär. På betskalbaggar, lavar, på träd, naturligtvis örter och gräs, för att det sker ju en explosion där nere. Men sen så sker det ganska snabbt förändringar. Frank konstaterar att granen ofta kommer tillbaka även om all gran huggs bort inne i beståndet. Men han blir speciellt överraskad över hur snabbt buskar växer upp. Jag ställde frågan, varför har vi en sån respons hos buskar just? Och då visade det sig att ingen forskare hade någon gång ställt frågan, varför existerar det buskar och träd? Där det fanns hassel, brakved, hagtorn eller skogstry kunde buskskiktet explodera och täcka marken. Frank ger 3 skäl till att buskar har en konkurrensfördel. De har många stammar, träd har bara en. De har fotosyntes även i kvistarna. Det syns om man skrapar på den tunna barken. Dessutom kan buskarnas många stammar transportera mer socker och näring. Andra överraskningar var sjukdomar som slog till. När projektet startade var askskottsjukan ganska okänd. Men några år senare började askar dö i stor mängd. Och detta gick ju inte att förutsäga, utan det var så att säga en ny störning i skogen, en sjukdom som kom in och slog mot ett trädslag.
man talar om att naturskogar så får man det som kallas gap dynamics, alltså kronöppningar, som, och då får man ljus ner till marken och så får man ny mångfald som reagerar. Buskar som rätt som reagerar. Naturen har också haft effekter på granen. Efter stormen Gudrun och särskilt efter torkan 2018 har granbarkborren slagit till. Nu är vi i en ohuggen kontrollyta där många av granarna har dött. Detta är en viktig del av projektet, att få grepp om, behöver man gå in och kapa granarna för att få mer naturvård och biologisk mångfald, eller kommer naturen att sköta det själv genom angrepp från skalbaggar, svampar och vad det kan vara. Viltbete kan vara ett stort hinder för att få upp nya träd och buskar. Täta skogar har ofta klarat sig från betet, men i andra är det helt avgörande. Det syns inte minst i de ytor som har hägnats. Ja, då ser vi ju hur runn skjuter fart här inne. Vi har några ekar och vi har asp och hassel också. Men det går alltså knappt att hitta en runn utanför här, utan det är då björk och gran som kommer upp efter naturvårdsgallringen här. I början av 1800-talet höggs mängder av gamla eka bort när det kungliga regalet försvann. Men idag finns det ändå gott om 150-åriga ekar i den tidigare betesmarken. Frank har en förklaring till det. Ett skäl var ju att bonden drog sig tillbaka från de magra markerna. Man började utnyttja åkern som gav så mycket mera även för bete. Men den viktigaste faktorn tänker man inte på. Det fanns ingen älg och rådjur. Va? De var ju helt tillbakaskjutna. Handeldvapnen förbättrades under hela 1800-talet. Man sköt ner rovdjuren, man sköt ner älg och rådjur. Så det fanns inget viltbete på de här för drygt 100 år sedan. Det är klart att vi då får ett sådana här värden som kom upp. Ekarna trivdes, växte upp. Ingen åt på dem. Och det är ju nästan helt unik historisk händelse. Något liknande finns ju inte i historien helt enkelt. Nu fortsätter försöken att följas. Hur kommer de stora träden att växa? Har nya utglesningar gynnat lavar och mossor ännu mer? Och hur går det med alla andra artgrupper? De experiment vi tittade på i Västra Götaland var anlagda i lövskogar och naturligt igenväxta betesmarker. Under andra halvan av 1900-talet gjordes också stora igenplanteringar av hagmarker. Här var det inte minst den betade ekhagen som fick stryka på foten när betesdjuren minskade. Idag står många gamla hagmarksekar kvar, inträngda i växande produktionsskog. Ett exempel är Oxafällan, en hagmark som nu ligger på SLUs försöksområde Asa i Småland. Hagen planterades med gran 1975. Och idag är granarna jämstora med ekarna. Forskaren Delphine Larivière har följt upp vad som händer med ekarnas mångfald. Totalt valdes 33 ekar ut till ett experiment. Så där finns en ek med, som är ogallrat med granar som står under kronan. Där har vi gallrat under kronan, men det finns fortfarande granar utanför. Och där har vi gallrat ut. Under kronan plus 2 meter. Gallringen gjordes år 2008 och resultaten är tydliga även 10 år efter försökets etablering. De ekar som fortfarande skuggas av granar växer sämre. På marken växer bara lite mossa och det visade sig att också skalbaggsamhället missgynnas av trängseln från granarna. Det var en överraskning för oss, för vi hittade mycket mer dödved i de här ogallrat ägg. Men antalet arter, skalbaggararter, var mindre. För det var inte så mycket ljus här. Kvalitet på dödved var inte så bra jämfört med den här solbelysta dödved man kan hitta i gallrat äckarna. För skalbaggarna och särskilt de ovanliga arter som är knutna till ek är det alltså den solbelysta döda veden som är extra viktig. Forskarna samlade in skalbaggar och det var på de friställda ekarna som de rödlistade och ovanliga arterna trivdes. Några exempel är rödaxlad lundknäppare, rötvedsvivel och lövgetingbock.
Men det var inte bara skalbaggarna som gynnades av gallringen. På marken syns stor skillnad. Så där kan vi se hassel, kan vi se ek också, lite skogssalat, smultron. Alltså det växer här jämfört med vad vi såg i den ogallrat ek, vad det var ingenting. Tipset är alltså att skapa lite utrymme runt ekarna, framförallt på sydsidan så att solen kan lysa på stammen. De granar som får stryka på foten närmast ekarna hade ändå inte producerat mycket virke. Däremot kan virkesproduktionen fortsätta mellan ekarna. Så på Oxafällan gick det att kombinera naturvård och produktion, vilket även går i linje med vad forskarna konstaterat. Skapandet av naturvård behöver inte kosta så mycket, eftersom det uttagna virket betalar maskinkostnaden. Hur går då den naturvårdande skötseln till i praktiken? Entreprenören Marcus Gustafsson får demonstrera i ett NS-bestånd vid Öjaby utanför Växjö. Här hade jag tänkt att hugga ner denna tallen och öppna upp deken. Då har vi en liten ek som växer upp i den stora. Där kan vi skava detta trädet som står där och dör med tiden. Här har vi standardnaturvården som vi alltid gör. Oavsett vad vi hugger så är det ju högstubbar. Idag har alla entreprenörer grundläggande utbildning i naturvård och bestämmer själva vad som behöver göras. Variation är ett nyckelord. Ibland behövs en jättelucka för att få ner mer ljus till marken. Ibland behövs skugga för att bevara fukten. Sen finns det regler som följer av certifieringen. Och de reglerna som är NS-bestånden är ju då 10 högstubbar per hektar, 10 grova toppar per hektar. Och det är ju oftast att man tar högstubben och lägger ner trädet på. Och sen är det 5 skadade träd per hektar. Och då är det antingen att jag drar med aggregatet upp och ner på en stam för att den ska stå dö långsamt. Eller att man försöker fälla på ett träd så det bryts av eller någonting. Det finns inget bestämt så här ska ett NS-bestånd se ut. Alla bestånd har sina förutsättningar. Skulle alla NS se likadana ut så skulle de ju bara innehålla samma naturvärden. Och det är ju inte... Alla arter vill inte ha likadant heller. Och jobbet är uppskattat. Ja, en sån här ryggning är ju roligare för du har mer frihet att få fram det du själv tycker att du vill få fram. En del resultat syns direkt. Andra kommer först efter årtionden när träden dör och veden börjar brytas ner. Barrskogar i norra Sverige kan restaureras med luckhuggning, bränning och genom att aktivt skapa död ved. Bränning lockar många insekter och fåglar direkt, men på sikt kommer ännu fler rödlistade arter och svampar. För luckhuggning kan det ta ännu längre tid. Paraplyarten vitryggig hackspett behöver stora områden med lövskog. Restaurering av lövskogsområden gynnar även rödlistade insekter. Naturvårdsgallring i igenväxta lövskogar är ett plus för vedskalbaggar, lavar på träd, örter och gräs. Men skogarna växer snabbt igen. Skötseln måste fortsätta. Allt kan inte förutsägas. Skadegörare, sjukdomar, viltbete och stormar kan ställa många planer på ända. Naturen bestämmer mycket själv. Hagmarksekar som växer i granskog kan räddas genom att hugga fritt runt kronan, särskilt på södersidan. Ingen skog är lik en annan. Skötselåtgärderna måste variera. Och slutligen, varför behöver vi naturvårdande skötsel? Det är helt enkelt för att vi har bedrivit så hårt skogsbruk. Det finns så lite naturvärden. Så för att det inte ska ta orimligt lång tid att återskapa de här så behöver vi hjälpa naturen på traven.